Nej, men jag tycker väl att det här är kanske lite av en överraskning ändå. Jag tycker nog att Kadiata faktiskt hade snygga nummer också, mycket för att hennes nummer hade ju en väldigt snygg produktion. Men jag tror väl någonstans att, lite som jag var inne på tidigare, att man gillar kanske en underdog, och Sebastian har ju visat en tydligare utveckling under den här fredagsfinalen. Kadiata, hon har ju varit bra nästan hela tiden, och då kanske man vänjer sig vid det, medan Sebastian har man kanske mer sett ett lyft på slutet. Så jag kan också tänka mig att han kanske tar hem det här nu för att han är väl kanske lite bredare på något sätt, eller att han får hem fler folklager. Man har ju pratat mycket om Kadiata som någon sorts mini Rihanna, och då kanske hon mer tilltalar liksom ett yngre segment. Men jag kan tänka vid tv, det här är ett program som unga tittar på också, men det är trots allt ganska många äldre också som sitter framför tvn och röstar, och så kanske på det sättet så tror jag kanske att Sebastian faktiskt tilltalar fler grupper, vilket kan ha påverkat. Du ska få fortsätta festa loss såklart, men skämt. Men du, sista grejen här, det har ju snackats mycket kring tjejer och att de åker och sådär. Och nu vinner en kille. Hur är dina tankar där? Jo, men jag tror absolut att det kan ha spelat roll också. Jag tror också att det kanske blir någon sån här effekt när det var så många killar kvar här på slutet. Man har pratat om att de kanske var ganska lika. Man tänker att de droppar av en efter en, så är det på något sätt kanske naturligare att de här rösterna går till Sebastian istället för att de går till Kadiata. Så att jag tror den här liksom tjejslakten som man har pratat om som var i början av säsongen kanske liksom faktiskt också påverkas här långt fram i skeendet.